Avsnitt 4 då? Avsnitt 4. Okej. Han är i fängelse nu. Men det är, nu är det Rambo 2, va? Ja, nu sitter han i fängelse. Fast gör han det i Rambo 2? Inte då de hämtar honom i bergen? Ja, ja, men vi har ju mördat ju 30 poliser nu. Så du menar, om vi inte hade gjort det? Då hade vi fått vara uppe i berget. Då hade man fått sett den scenen. Ja. Men det skulle vara konstigt om vi var uppe i berget efter att ha mördat 30 poliser. Eller hur? Ja. Men nu är vi inne på Rambo 2. Nu efter är vi inne på Rambo 2. 45 minuter spelade, eller vad är det? Vad kommer de ha för hattar den här gången? Ja, men nu är vi tillbaka. Det är rishattar igen. Okej, okay. Det är rishattar igen. Ja, men det är det väl? I Rambo 2. Det är det med tillbaka i Vietnam. Ja. Jag ska sitta i bara överkropp. Ska du det? Komma i stämning. För det är så jävla Rambo. Nej, men det är så jävla varmt. Varför Rambo inga tatueringar? Pilbåge. Är det tvåan redan? Ja, där har vi annorlunda hattar. Ja, fast alla har vi likadana. Oj, kolla, hon är ganska snygg. What about them? Håret hennes skulle kunna... skulle kunna vara mindre som kol. Jävla kolpennor som de har stuckit i huvudet på henne. Kolpennor-frisyr. Ja. Okej, nu är det jävligt mörkt här. Fast du kan ju leka att du är tjejen, eller hur? Ja. Nu. Oj, pilbåge. Coolt. Han måste titta lite på den. RT and take aim. Wait for spread circle to disappear. Okej. Okay. Okej. Okay. Aha. Det är du som får styra det här då. Ska jag göra det? Ja. Jag tror inte, jag vet inte om jag... Nu. Är det man ska göra? Ja. Man ska hålla och släppa. Kan jag göra det ens? Jag kan inte se... Jo, vi har ju varsitt. Okay. Vilken tar du då? Det är bara en. Men alltså, du, man ska trycka och släppa. Det här gillar jag. Okay. Tar du den, så tar jag den här. Vi gör samtidigt. Ja. Jag börjar... Ett. Nej, men... Jag vill att vi ska göra samtidigt. Overkligt blir... Nej, men det är väl overkligt när man gör det samtidigt. Han kan inte skjuta två pilar på samma gång. Oj, oj, oj. Get ready. Du är mycket bättre än mig på skicktime. Ja, jag vet. Jag är så jävla dålig på skicktime. Shoot the guard, stick through, okej. Okay. Tog du... Nej, jag vet inte. Jag tror det var du som fick honom. Vad är det vi sitter och spelar? Och det här gör vi för alltså, er skull. Finns någonting att säga om det spelet överhuvudtaget? Vi har spelat... Det här är fjärde episoden. Oh, checkpoint! Caution enemies may spot you. Eliminate Ring! Before they get the chance. Okej. Okay. Ring! Är du beredd nu? Det är inte Metal Gear. Det är Metal Gear. Ja. Ring! Om man skulle släppa innan då? Missar man då? Fin ragdoll. Prova. Kolla om du hittar något. Alltså tänk på utropsfiender direkt. Ja. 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 Det här ska vara flawless. Tar du den här då? Och så är det cutscene varje gång. Just den står knytskorna. Den här tar jag. Jag har ingenting att säga om det spelet. Det är så konstigt. Den här banan liksom. Jag är så fokuserad. Vad är det här? Det är ingen idé att vi är en så här... Jaha. Psyk. Snyggt. Det är ingen idé att vi ens har mikrofonen här. För jag har... Oh, jag vill kolla om det finns en stjärntecken i himlen. Vi kan inte styra kameran. Nej, jag vet. Det går i Animal Crossing. Kan jag få mitt
Sikte tack. Oj, oj, oj. Nu måste vi tänka här. Nu måste vi ta han längst bak först. Nej, så, eller så går vi utan att ta honom. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Vi är så bra på stealtha. Vi har inte sagt att det... stenen växte upp ur landskapet. Vi har inte sagt att det är on rails, så ingen behöver veta. Fort! Vi har bara... Alltså vi är jättekoncentrerade. Du vet om att vi har en handgranat också? Ja, jo, men den ska vi nog inte använda istället för dem. Nej, nej. Men ifall så jag kastar det. Ifall om skiten går ner, menar jag. Men va? Du släpper in. Ja, jag vill hinna för dig. Kolla, jag går med laddad pil. Ser du? Ja. Laddad pil. Båge. Alltså vi är alldeles för fokuserade. Oj, och då slocknar den. Ja, för han måste hålla in knappen, annars slocknar den. De har inte så stor budget de här. Fort, fort, fort! Men alltså, kan man skjuta innan? Nej, fan du det! Man kan ju det, man behöver inte... Vad fan menar de med det? Men, nej. Nej, den där ska vi inte skjuta. Åh, nej. Han ska vi skjuta. Ja, nu blir det get ready. Nu han ska jag skjuta. Vi är quick time event. B, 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 Y! Åh, blodigt. Rakt på din tv-skärm. Alltså, såg det så här fick då... han blodigt i ögonen där? Du, inte såg det så här dåligt ut på trailern? Jo, det gjorde det. Gjorde det? Ja, det gjorde det. Men, ursäkta. Alltså, de är ju inte vackra. Gud. Vad gör han? Han ser jätteförvirrad ut. Hallå, vad är det här då? Nu. Det såg ut som att han hade fått så här hemska nyheter alldeles nyss. Ja, nu. Typ nu blir det. Ditt marsvin. Oj, du, den här var snabb om man ska... Så det. Ja. Jag måste göra det. Oj. Ja, här får man trycka snabbt. Alltså gud, vi kan inte säga, vi kan inte prata. Det här var inte, jag trodde det här skulle vara ett jättebra pratspel. Ja, det är det inte. Nej. Jag trodde vi kan sitta och typ ha kul och så här. Okej, ja, vi har fullt med liv så det är lugnt. Men det här är jättesvårt. Jag tar vänster! Du kommer dö! Nej, jag har jättemycket liv. Kom fram då! Nu kommer han! Jag tar här någonstans. Där. Den bara sökte sig. Jag rör inte ens joysticken. Nej, men han var ju där. Jojo, den söker sig dit bara. Tunna! Fick vi sällskap här? Ja, han kom en katt. Vi är jättetysta. Jag vet, det är jättesjukt. Ska vi sjunga någonting? Nej. Alltså, vi brukar ju prata jättemycket. Jag vet. Är det för att vi är ringrostiga för att vi inte har gjort det på ett tag? Nej, fan, det var ju bara för några veckor sedan vi körde Mario Kart och då pratade vi precis hela jävla tiden. Ja, jag vet inte vad vi håller på med. Vi tycker att spelet är så bra. Men jag är jättekoncentrerad. Jag med. För att det här var mycket svårare än vad jag trodde. Ja. Men det är klart det är svårt. Nej, men det är ju fucking on-rail shooter. De är ju inte svåra. Jo, men det är ju... Nej, inte om de är bra gjorda. Är du beredd? Ja. Är det bra gjort då? Nej. Men varför är det svårt då? Men det är ju svårt för att det är... Vi har ju kontroller från helvetet. Ja, det är faktiskt jättesvårt att sikta med siktet. Tack att du räddade mig där. Det är lugnt, vi har samma liv. De ser gulliga när de tittar ut. Tittut. De ser lite busiga ut. Titta! Tittut! Jag orkar inte det där! Åh gud! Han skjuter oss inte någonting, han bara tittut!
Nu har jag, kolla, nu har jag korn. Men. Nu tar jag den här. Och jag laddar om. Jag sköt inte en enda under den här perioden. Jag skäms. Jag har den här. Jag har den i siktet. Men vad fan? Att de byter för varje vapen, det är väl, jag vet inte. Nej, det är för att det ska vara lite variation i gameplay. Inte realistiskt. Ja, det med. Perfekt. Jag boxar. Alltså vi så, alltså nej, okej. Okay. Ja. Vi kommer inte prata. Vi kommer, vill ni höra oss prata för att lyssna på oss i podden. Ja, precis. För det här sitter vi bara. Det här är bara en playthrough. Ja, det är. Det här är inte Tom och Ludde. Nej. Oj, där är hon. Jag gillar henne. Ja. Jag är hon. Jag kommer inte ihåg. Jag ska gå hem och onanera. Du bara går. Jag bara går. Jag vann jättemycket över dig. Jo, men jag, du är ju Rambo. Jag är ju en liten brud. Ja, precis. Ja. Så, vill du kolla hur länge man spelar in? Nej, så oproffsig inte jag. Ja, då kör vi vidare. Ja, vi kör vidare. Ja. Ja, vi gör det. Jag kommer inte ihåg den här filmen, men alltså... Var en tjej med den här filmen? Ja, men det är en tjej som hjälper honom att hitta... Hennes ben! Jag såg inte hennes det. Hennes ben, hon var jättekobent. Hon skulle kunna gå med en vattenmelon mellan åren. Med hästtjej. Hon skulle kunna gå med en häst mellan åren. Vad är det här för spel, Tommy? Jag vill än en gång påminna dig om att vi har betalt pengar för det här spelet. Jag vet inte. Jag tänkte säga saker om... Fortsätta säga saker med ens lår, men jag tror inte jag ska göra det. Vad heter det? Vi... Jävlar, fan vad svårt den här vållad om. Headshot. Perfekt. Oj. Här kommer de. Där kommer en jättelänge. Jag skjuter jättelänge på en enda! Jag tömde ett helt magasin utan att få honom. Det kommer studenter. Ja. Vi låtsas att det är i spelet. Ja. Då får du låtsas att... Vi låter honom vara som heter vänster okay. I lådan. Okej. Okay. Nu ska vi se. Nu ska vi titta. Titta nu. Hallå! Oj, där kommer han. Oh, gud. Shit. Vad är det här? Kolla den kropp där som ligger och rör sig. En hatt som rullar runt. Nej, jag orkar inte. Och man kan skjuta. Såg du vad det var? Vad är det för någonting? De skjuts under vårt skydd. Så det är de skjuts under vårt skydd. Okej. Okay. Ta rage då. Vi har jättelite liv. Vi har ingen skjuta. Vad än? Fan, det är strategi det här med rage. Ja, nu är det slutan bara med låsa. Nej, det var bara checkpoint. Vi får åka båt. Ja, visst. Det gör man väl i filmen också. Alltså, jag vet inte. Fan, alltså, ska vi... Yes. Ja. Är det jobbigt för dig? Ja, det är jättejobbigt att vi bara sitter och spelar utan att snacka. Ja, det här är en sajt om tv-spel. Ja. Ja. Och om de vill höra oss prata så kan de ju... Tom och Ludde.se. Ja, det finns en podcast vid namn Tom och Ludde podcast. Alltså, hon är ju söt. Hon är den enda i det här spelet som söt. Kommer ut varje fredag. Fast hon har kolhår. Nu är du grön. Är det våran båt eller? Va? Jag vet inte. Skjut alla. Jag är jävligt glad över att vi kör på... Easy. Ja, jo, det kan jag säga.
Jesus! Oj, jag kan inte skjuta våran båt. Ser du att det är fan, jag glömmer bort att ladda! Man måste ju koncentrera sig så jävla mycket. Men du har inte buggat ur den i alla fall. Nej, inte så det har blivit ospelbart i alla fall. Shoot the mines! Oj, men gör det då. Ja, men man kommer den därifrån? Nej, jaha! Nu måste man verkligen komma och ladda om. Bra till. Vi är så jävla dåliga. Båda tar honom. Han är närmast. Han tar vi. Skit i de andra. Jag glömmer bort att reloada hela tiden. Mines. Gooby please. Vad bra att vi är koncentrerade. Det här är typ tredje gången jag nästan tänkte skjuta henne. Kom inte, vad heter det? Kompisen dö. Men det går inte att skjuta då, det är ju för duktigt. Åh gud, jag orkar inte. Skjut då! Men vaff! Det är helt hopplöst att han bara svänger omkring och håller på. Alltså det här är ju inte som en riktig on-rail. Nej. Han svänger omkring alldeles för mycket. Ja, de vill göra det realistiskt, de vill göra mer Call of Duty. Nej, alltså de vill bara inte göra kontroller. Va? Vad sa hon? Jag vet inte. Jag pratar inte det där språket. Vad är det engelska då? Jag vet inte. Behind you! Oj, de har luckor de kan stänga igen. Har vi det? Nej, vi har en jävla träbåt. Fan, orättvist. Ja, kommer mines nu eller? Vi har ju fan en träbåt. Det ser ut som att vi har tagit en brygga och åkt iväg. Rocket launcher. Bra. Ja, jo, visst. Alltså jag vet inte. Geronimo! Jag har hört att Sylvester Stallone, när han är med i filmer, ofta filmas underifrån. Ja. Så att han ska se längre ut. Precis som Tom Cruise. Precis som Tom Cruise. För han är ganska kort. Vet du vad han var med för filmer innan han gjorde? Ja. Newport. Har du sett dem? Ja, jag har sett Italian Stallion. Han stor snopp? Ja, det är ju ingenting jag lagt på minne. Du svarade lite för fort där. Ja. Du tänkte inte ens efter. Nej. Oj. Du fick perfect. Ja. Typ. Pretty too late. Ja, jag vet lite. Kan man... Jag har ju alltid tänkt att så här, amatörporr. Ja. Att det ger en så här mer rättvis uppfattning av, okay, man kan hinna hur skjuta. Riktiga snoppar man ser ut. Man kan hinna skjuta emellan quick time. Sen, no points fick jag. Missar man trycka så kunde man trycka en gång till sen. Ta en till chans. Det är lugnt. Men jag tänker att typ, även när det kommer till så här privatpersoner som lägger upp porrklipp på internet. Ja. Man kommer inte lägga upp ett porrklipp av sig själv på internet om man inte har en stor snopp. Oh, det har jag sett. Jo, men de flesta då? Ja. Det finns ju några som har lite dålig så här, självinsikt. Eller som tänker att storleken inte är allt. Men det är ju bara folk med små snoppar som säger så. I och för sig. Jag säger aldrig du så. Du sa det inte nyss. Okej, är du beredd? Ja, jag har inte hittat någon. Jag fick ett järn här. Jag också. Jag har hittat någon. Jag bara gjorde sådär. Behövde vi det? Nej, vi hade hälften. Boom! Vad gjorde han då? Nu när vi tryckte? Han aktade sig för den här. Fan vad skörden kommer vara helt förstörd när vi klarar. Ja. Är det ris det här? Ja, varför säger du det? Varför säger du att det är ris? Men är inte varför det? Varför säger du att det är ris? För att jag har för mig att jag har sett att risfält ser ut sådär. Okej. Det är inte för att man är i ett asiatiskt land då? Nej. Där du tror att alla äter ris? Nej. Vad tråkig du är. På riktigt, var det inte ett risfält då? Varför måste du vara en kines på omslaget av Kina Puffar? För att de... Vadå, för Kina äter man is, eller vadå?
Nej, men. Check det här, PK. Nej, kommer det gå så långt nu? Vadå? Ska de döpa om Kina puffar? Vad säger du? skulle det vara för långt? Har det gått för långt då? Ja! Okej. Okay. Nej, det är bara någonting jag hittar på. Ja. Tycker du att det skulle gått för långt om Kina puffar hette chokladpuffar? Nej, ja. Skulle det gått för långt om de hette negerpuffar? Negerpuffar? Men negrer heter inte ris. Du kan inte... Nej! Det är okej... Nu... Ja. Jag trollar dig nu. Ska vi censurera det där? Vadå? Vad ska vi censurera för något? Att jag trollar dig? Ja. Ja. Nej, okej, du censurerar inte. De sa abort, så det är lugnt. Det är fan värre. Vadå, vi har ju skjutit mörkhyade människor i typ en och en halv timme nu, tror jag. Ja, men det här var avsnitt 4 i alla fall. Ja. Han såg ut som Goblin i Spider-Man. Vad heter han? Daniel Defoe. Ja, tack. I de gamla Spider-Man. Ja. Ja. Vem vann nu då? Jag vann. Enemies killed 45-43. Ja. Men nästa vecka, då jävlar kommer jag tillbaka.